Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn, så en YouTube-show för dig som känner att nej, jag tänker inte titta på det här avsnittet utav Simon Superkaninen eller Superkaninen frågetecken en gång till. Jag har sett det för många gånger, men barnen tycker om det. Jag vill titta på något annat och tänka en vuxen tanke. Det är därför den här serien finns för dig. Christian Hedlund heter jag. Varmt välkommen. Har du inte sett de tidigare avsnitten utav genomspelningen av Donut County, så skulle jag rekommendera att se dem. Och för att hänga med i den story som ändå är här. Det är värt att se, för att det är ett väldigt härligt spel. Och dessutom, är du sugen på mer Barnen har TVn, så finns det en spellista på kanalen. Vi hoppar in! 999 feet below Donut County. Jag ber om ursäkt för att jag låter lite förkyld. Det beror på att jag är det. Det tog 4 dagar tillbaka på förskolan efter sommarlovet för min dotter innan hon blev snorig. Och sen åkte hennes far på det. You know how it is. I got food poisoning from cat soup. Varför lät han som Moe ifrån Simpsons? I got food. Det var för att han hette Morsel. Det passar. Gee, I got food poisoning from cat soup. More than once. Yeah, I used to work there. It's pretty gross. Wow. Everything I do seems to have helped everyone. He's got a point, Myra. Nu blev det crusty. Jag vet inte vad som hände. Förlåt. He's got a point, Myra. Maybe BK ain't so bad. Okay, everybody. We all know cat soup was a hole, even before it got hold. But let's get back to the real problem here. Yeah, my 100% smashed quadcopter. Yeah, why did you smash it, Myra? Dude, I didn't want to smash it. I had to. Ooh. Donut shop. Vi närmar oss slutet av spelet. Läskigt. Oh, hjälp! Vad händer? Ah! Styr jag? Jag vet inte vad jag gör. Jag styr en cursor, men jag vet inte vad ska jag göra med den. Nu, vet du. Check this out. Wow. Oh yeah, and this. Wow. Notice how the propeller spin really fast? That's how it flies. No kidding. And it only took 12 deliveries for me to get it. Can I see? Sure. Oh. Be careful. Careful. Like this? A little lower. How about this? What are you doing? You're acting psycho! How can you brag about this stupid toy? You got it by destroying our friends' homes. They ordered donuts, dude. I give people what they want. This is pointless. BK, what's your password for this thing? I think it's 0451. Wait, no, I changed it to Monkey Kong. Thanks, by the way. Do you know what's at the bottom of the holes? I don't know. What are you doing? Teaching you a lesson. It's time to hole it. Floor it. Vad är motsatsen till floor it i håltermer? Hole it. BK. Nu får du smaka på din egen medicin. Här borta låg det någonting. Kommer jag runt huset här? Nej, det gör jag inte. Okej. Okay. Quadcopter! Tjuhu! Alltså, det finns någonting
cathartic i det här spelet, alltså att bara låta allting svälja så här. Det är hejdå BK. Det är väldigt skönt för själen. Wow. Svalde sig själv. Kanske inte ska göra. Vi tar huset först. Vad hände? 999 feet below Donut County. Okej, ja, där är husen runt omkring oss. I had to do it, dude. There was no other way to get through to you. You don't know what it's like to lose something you care about. I mean, I guess I get what you mean. You guys love your weird trash houses, and I took them away by doing my job. Which, I guess, in this context, is an evil job. Close enough. Will you help us get everyone out of the hole now? Okay, fine. Where do we start? I was hoping you'd know. Sorry if I gave you the impression that I know stuff. But I know basically nothing. You've got to find Pop! If you guys can find Pop, we can use his hot air balloon to get back to the surface! Oh yeah! Pop! BK, can you look up Pop on your tablet? Of course. Tablet, please locate GPS data for a hot air balloon containing a pup. I'm kidding. This thing doesn't have voice commands. Fuck you, PK. You know what? Might be able to find pup. Possum! No. Possum is too weird. He's weird, but you can. You have to admit Possum was right. This earth is hollow. If you know where he lives, I can get him. Yeah. Just deliver a donut. Varför gick det från Dr. Hibbert till Gandalf? Ja, jag har ingen koll. To the abandoned house. Of course Possum squats in the abandoned house. I always thought it was haunted. This is worse. What the? Abandoned house, Possum, 9:52 a.m. Deploy hole. Whoa. Oj, det är mörkt här. Ben. Ljus. Jag har inte fått någon trashopedia idag. Jag är lite spänd nu. Jaha, det kanske var dumt att ta alla ljusen förresten. Nu ser jag ingenting. Ser du någonting? Jag ser långt bort. Ser jag någonting? Den här buren. Åh! Jag hoppas det syns på inspelningen. För att det är nästan så jag inte ser. Dumt att ta ljusen. Ficklampa. Vad är det där? En gammal aha! Fick lampan! Naturligtvis. Så. Och så den. Skallen. Den. Och nu kan vi ta ljuset. Där. Där. Titta, mycket bättre. Det löste sig fint. Oj då. Det löste sig fint det där. Så, den där masken var ju den som tittade upp. Den var... Bra design, lagom obehaglig. Hjälp! Batterier. Jaha! Man öppnar... Vad händer? Batteri.
Oj, oj, oj. Possum! Fick allting. Inne i huset dessutom. Ja, nu är jag utanför. Gräsklippa. Åh, jag måste klippa gräset här. Nej, vi ska inte tänka på vuxna ansvarsgrejer nu. Vi spelar tv-spel. Woo! Producerar material på YouTube! Hej då, huset! Fucking Treasurepedia. 999 feet below Donut County. I was right! Uh-huh. Hollow Earth! Occam's Razor! Yep. How many hours do we have to listen to this? So, Possum, do you know how to locate Pup? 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 I think I heard the cops looking for a dog in a hot air balloon. Where is he? I might be able to find out if I had a raccoon police scanner. Oh my god. BK, where can we get a raccoon police scanner? The police chief probably has one. But he's at Raccoon Lagoon today. It's his day off. Let's wreck it. Myra, are you serious? Raccoon Lagoon is the happiest raccoon place on Raccoon Earth. It's got great tunes and water balloons. Raccoon Lagoon is home of the fun flume that's fun for raccoons. You have no choice, BK. The flume is doomed. Fine. But you have to answer to the police chief when he's down here. Ooh. Nej, jag har inget hål än. Raccoon Lagoon. Jag gillade den där manusdelen. Det var väldigt roligt. Flume, raccoon. Litet hål. Åh, take a sip. Plocka, plocka, plocka. Alltså speciellt kan jag känna nu som småbarnsförälder finns det något väldigt lugnande i det här. För att jag går och plockar så här efter min dotter varje kväll. Vad kan jag skjuta ut? Okej. Okay. En ballong. Varje... Men vänta. Aha, vänta nu. Nu ska jag... Jaha, där kommer en fisk. Var det rätt? Jag tror inte jag gjorde rätt nu. Så, kan jag ta någonting här? Nej. Jag skulle behöva någonting tror jag skjuta iväg honom. Här kanske. Jag ska försöka skjuta upp på den här kameran. Så. Nej. Okej. Men det här vattnet. Vad tog det? Var kom det ifrån? Kan jag åka hitåt kanske? Nej. Försöka skjuta upp fisken här då. Nej. Jag kanske ska snurra på den här. Aha! Gött. Okej. Okay. Vad gör vi nu då? Skjuter vattenballonger. Men vänta, vi kanske kan hämta fler. Aha, hålet blir större. Nu så. Kan svälja hela den där nu? Nej. Okej, jag kan inte få fler sådana. Så vad gör vi med den här? Det här är ju en ränna. Jag undrar om det är den. Nej, här kanske. Testa. Nej. Är det vatten i den här då?
Om jag bara skjuter den rakt upp och inte fångar den då? Ja! Okej, okay, och så kanske så här då? Ja! Okej, okay, då är jag med. Ja, den sprack där i, det var inte meningen. Nu då. Så. Och så ska han ta kameran. Sämst. Kom igen, ramla ner här nu. Ner. Ner, ner, ner. Nähä. Så, nu då. Kom igen, hej. Och så hela den här. Yes! Jag är inte riktigt säker. Kan jag åka hit bort? Nej. Jag behöver få någonting. Ska jag svälja den här då? Så. Okej, okay, det var den sista. Låt den gå nu. Och här står de på kö, raccoons. Hejdå! Som jag fyller på med lite vatten då. Vad tyst det blev. Love it. Okej, okay, jag ska sluta. Är det Video Games Magic 3? Kanske? The magic number 3 of video games. Yes? Yes, the flume is doomed. For reals! This is easy for chisels! Come in! Down, down, down in Goblin Town. 999 feet below Donut County. Uh-oh. Ah. Is he alive? Grab me the scanner! Guys, I could get in trouble for this. Trash King will take away my tablet if he finds out. Oh no, are you gonna get grounded too? Will he drop you and all of his friends into a weird cave? Okay, okay, I get it. Possum, got anything on the scanner? One sec. Yes, I got it! Trouble continues at Raccoon Headquarters. Day 3 of the protesters. They have custom t-shirts now. That's not it. Donut County Donut Shop is missing. Investigation underway. Eyes out for delivery raccoon named BK. Ah! Turn it off! There's gotta be some news about Pop. Requesting backup on the 405. Hot air balloon causing traffic jam. That must be my Pop! Cush it! He's on the 405! Yes! We better hurry, BK. The cops are after him. Cops are after me. Calm down, it's okay, dude. I'll listen to you in jail. What? I know, I'm a really good friend. But first, we have a delivery to make. Åh, vad mycket bilar! Var är hålet? The 405. Deploy hole!
hans bil. Love it. Försöker du fly nu, råttan? Ja, jag ser det. Hejdå. Kon. Kona. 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 Bowlingklot. Wäske. Nej. Förvånad man skulle bli om man satt och kollade på TV och ser plötsligt kommer ett hål och... från ingenstans. Nej, men det är verkligen som att städa upp Indias rum, för att det är... Ooh, donuts! För att hon... Alltså, hon är ju 1,5 alltså, så att... knappt. Så. Så att det är klart att det blir stökigt. Okej, jag försöker bara ge dem någonting annat att hålla på med. Eller slå ner dem kanske. Jag tyckte jag gav honom en munk först. Det tyckte jag var lite roligt. Okej, han kommer inte så högt så jag får skjuta någonting annat. Jaha. Ah, papp! Nu! Åh nej! Nej! No you don't! Så! Rör inte pupp. Där, plocka upp allt skräp. Och sen ska du flyga upp i den här också. Do your work. Yay! Pupp kommer till oss! Oh my god, yes! Yes! Destruction! Doom! It's a hole in the ground! Förlåt, jag blev lite överexalterad där. Some men just want to see the world burn. ...999 feet below Donut County. Och jag tror vi stannar där. Så får vi se slutet till sista avsnittet. Vad tror du om det? I'm so intrigued! Det kanske blir ett jättekort avsnitt sen. Då får det vara så. Då får det vara så! Tack så mycket för att du kollade. Donut County är magiskt. Det är så weird. Och jag hoppas att jag slösade med din tid en liten stund. Så att du fick kanske bara koppla bort allting ett tag. Eller kanske bara tittade du innan det var dags att sova. Då blev det här sista klippet på YouTube, eller hur? Ja, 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 inte finns det mer på YouTube att titta på det. Nej, man avslutar med bara den här tv-sen. Ja, perfekt. Och det, tack så mycket för att du tittade. Nytt Donut County nästa vecka då. Om du inte ser det här långt efteråt så barnen har tvn kommer på måndagar. Spellista finns. Ja, må så gott. Hej.